Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nico Grian. Jag ska gå igenom stora tal i grundpotensform. Okay? Vi ska först titta på vad vi kallas för grundpotensform. Till exempel, vi har vad heter den? 270. Det betyder att vi har 2,7 multiplicerat med 100. Och vi har ju 2,7 multiplicerat med 10 upphöjt till 2. Det här som kallas grundpotensform. Som jag sa innan, jag har gått igenom i stora tal. Det var också grundpotensform. Men nu har vi bara heltal då där. Men nu har vi även decimaltal i självaste talet här före 10 potens då. Så här. Den som är viktigt att du ska tänka är att du ska tänka att det är hela tiden ental och decimaler. Du får inte ha högre än 10 här och du får inte ha lägre än 1. Så det ska vara mellan, det ser ut så här. A multiplicerar med 10 upphöjt till x där A, den här A är, det kan vara 1. Men det får inte vara mindre än 1, så det måste vara 1 eller större, men mindre än 10. Det ska vara mindre än 10, 9,9999, men inte 10. Okej? Och sen om vi skulle, till exempel, du har jättestort tal, till exempel 3 450 000. Så. Om du har svårt att se den miljon, så vad du kan göra är flytta kommatecken 1, 2, 3, 4, 5, 6 tills du kommer till det sista talet då, eller siffran. Så har jag 3,45. Så har, då har jag flyttat den i 6, det betyder att jag ska ha 10 upphöjt till 6. Och då är det tvärtom också. Om jag har till exempel 9,35 multiplicerat med 10 upphöjt till 5. Då tar jag 9,35 multiplicerat med 5 nollor där. Och då flyttar jag kommatecken 5 gånger 1, 2, 3, 4, 5. Så här, jag måste sätta in nollor där. Så har jag 935 000. Okej, så det är på det sättet hur man omvandlar från talet, vanligt tal, till grundpotensform och sen från grundpotensform till vanligt tal då. Okej, det är det viktigaste att du ska lära dig hur man flyttar kommatecken. När du har stora tal, det betyder att du har hela tiden positiv exponent. Här, som du ser där. Positiv exponent hela tiden. Jag kommer att prata om negativa exponent till nästa genomgång. Det är därför det är jätteviktigt för mig att berätta för dig nu och lära att alla stora tal är positiv exponent. Okej? Ja. Så om du känner dig redo så går du till sidan 73 tror jag. Och gör du 472 också. 4012 till 4020. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.